Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på en Dingo Pictures film som vi knappt visste fanns till fram till för några veckor sedan typ. Får fylla i där, som vi hoppades inte fanns. Snarare. Vi visste att den fanns på engelska och tyska, men inte på svenska. Och det är Prinsen av Egypten. Deras rip-off på, heter det också Prinsen av Egypten? Ja, jag tror det gör det faktiskt. Ja, den finns. Ja, tyvärr. Den är ju såklart 44 minuter plus XX minuter trailer. Oh, 44 minuter Dingo Pictures. Mm. Ja. Ja, jag tänkte att bara det, vissa av dem är 20. Mm. Kunde den här ha vett att vara det? Nej. Det är typ den värsta baksidan de haft. Alltså om man kollar bara grammatiskt och namnmässigt. Oh. För länge sedan härskade en kung som hette Farao. Han var Farao, han var inte kung. Han hade erbjudit Israels folk då de inte fick bo i sitt land. Att det var i Egypten. Alltså den meningsstrukturen bara var. Men i gengäld så behandlade han Dom som slavar. Man skriver inte så när man skriver en ordentlig text. Nej. Då Israelitterna började göra motstånd skrev han ihjäl alla nyfödda. Ett barn överlevde dock. Oj. Alltså de... Jävlar vad de inte har proofread. Nej. Där alls. Hans mor hade lagt honom i en vaskhåll på Nilen. Farao dotter, så gör man inte på svenska, fann honom beslutat att göra honom till sin egen son. Han kom att kallas Moses och så blev han prinsen av Egypten. Alltså, det går bra när de skriver, alltså det är verkligen känns som att de slinter med tankarna hela tiden. Ja, här, alltså. Ja men det är verkligen bara ordbajsa ut det. Bara, ja, där har vi det. Så länge det är bokstäver på baksidan och det ser ut att vara någorlunda tätt med dem så är jag nöjd. De har skrivit konsekvent fel på alltså israeliterna. De är så jävla lit där i Israel. Alltså. Ja. Är du inte så man stavar det? Jag pallar inte kolla upp det. Så bra början. Alltså det, omslaget där framme är också helt fucked. Alltså. Men det är ändå ett av de mindre hemska. I alla fall på... Om man kollar på bakgrunden är det bättre. Men jag tänker att själva prinsen så är ju... Alltså hans ansikte är helt jävla snett. Jo, det är ju något allvarligt fel med liksom. Men, ja, men det räknar man också med att det ska vara. Jo, det är det. Är det inte det värsta omslaget ändå? På, alltså bilden. Nej. Texten i alla fall. Långt ifrån det värsta. Mm. Men ja, vi kör igång skiten. Ein prins! I Egypten! Ändå, vi har lagt tid på den här texten alltså. Mm-hmm. Det här kanske är en film de ändå är stolta över. Ja, sant är det. Jag vet inte. Och nu är frågan, är den verkligen 45? Nej, en halvtimme. Den var bara en halvtimme, tack gode gud. Tack för att ni ljög på omslaget. Det är alltid kul, alltid trevligt. När det är på det hållet. Mm. När det är på, då blir man inte glad. Nej. Kör de rätt över den bron, eller den här bryggan. Så här. Nästan. Men även bakgrunden, där var ändå... Alltså, med Dingo Pictures mot mätt. Ja, så är det ju riktigt snyggt. Ja. Det är ju inte jättesnyggt annat. Men alltså, det var ändå så här, inte bara en helt blå sjö, eller en helt blå flod, utan... Nej, man lagt sig inte... Tid och tanke. På bakgrunden då alltså. Ja, jo, det andra kan ju verkligen. Mm. Faraonen i den här berättelsen var, som ni snart får se, inte särskilt snäll, men han var rik och mäktig. Ja, det var han. Ja, där är han ju. Och nu berättar han igen ju. Alltså, det är för... Mina nya dansare... Vad tycker du om dem, kommendör? Ja, nej. Det är inte så värt att kommentera vid det här laget alltså. Är det en ny karaktär? De här är väl helt nya? Dessa? De är helt nya. Allting är nytt. Inte allt, men mycket av det är nytt. Det här är också en typiskt arabisk dress som kom nej. Efter Kristus. Stopp. Nej. Jag tror att det här stämmer. Det här är nog väldigt Egypten på... Ja. Alltså, herregud. Många, många tusen år innan. Ja, där var en apa, tydligen. Ja. Alltså kolla, hans mustasch typ. Som han ritat alltså, väldigt detaljerat så här. Det är typ små prickar i den typ. Någonting. Ja, det kan inte vara enfärgat som allt annat. Det ser dock ut som att de har använt så här spray tool i paint. Det är lite gråa fläckar där. Ja, den där apan ser ju helt... Helt jävla stenar alltså. Ja, typ. Som du säkert har sett har Abi för övrigt en av mina bästa agenter. Du måste faktiskt medge att det var en
Fantastisk idé jag fick att använda Abbe som spion. Ingen kom ju på tanken att en apa är spion. De har en smiley som hieroglyf. Snyggt. Mm. Och på grund av detta avbryter du föreställningen. Och på grund av det ska jag oroa mig. Alltså. Ja. Fortsätt. Vilken föreställning också. De måste vara. Vilken dans de har alltså. Israelerna hade kommit till Egypten för många, många år sedan. Israeliterna var det ju. Säg inte fel hela tiden. Nej, den är ju ny. Alltså, det är snyggt att den har liksom ett snöre som håller på. Svintung. Den här kan inte balansera heller. Alltså. Nej, den är ju fucked alltså. Mm. Jag tror att det där funkar nu. Mm, ja, men det funkar. Mm-hmm. Men det här är ändå mer ambitiöst. Mycket så här, olika färger och detaljer och skuggor och grejer. Det och sen kommer det här framför. Ja, men det är som att de har gjort in någon annan snubbe till att göra det liksom. Ja, men typ. Någon som hade lite passion. Mm. Försökt i alla fall. Mm. Men, ja. Farao hade erbjudit dem att stanna i Egypten. Men då måste de arbeta hårt för honom. Rör lite på handen så bara. Han är så skillad han nu alltså. Ja, det är bara ett finger. Helt sinnessjukt. Åh nej, nu blir det bråk. Se på den ungen och så säger de att de har för lite att äta men tid att leka har de minsann. Här ska inte lekas, här ska arbetas. Men det är ju bara ett barn. Barn till arbetet, marsch! Det gäller dig också! Bara bitar av honom benet där. Ja, som man reagerar. Nej, sved lite. Och tro mig, jag har mina spioner överallt. Går han rätt in i en vägg eller? Det är så verkligen så. Där han går kan inte växa gräs mer. Det kan inte växa så mycket gräs. Någonstans, faktiskt. Men jag är inte rädd. Och det är inte Benjamin heller. Du hjälper oss om det är någon som vill göra oss något ont, va? Ja, Benjamin krokodilen är den kända karaktären från bibelberättelsen. Ja, det vet alla. Jag tror att det här var det här som Gud tänkte när han skrev Bibeln. Alltså. Ja, jag tror det. De sa ju det att Bibeln var ju omöjlig att filma, va? Ja. De har fixat det. Här har vi bevis på motsatsen. Alltså. Jo, ja. Vem ska få vad? Herregud. Titta på det här. Ja, huvudet är helt liksom, jävla. Va? Han har diskus i huvudet. Typ. Alltså, vad fan är grejen? Herregud. Ah. Det är barnen. De vuxna finner sig i allt, men barnen vägrar följa mina order. Jag finner mig inte i att en upprorisk generation växer upp. Vi måste statuera ett exempel. Döda alla barnen. Ja. Under ett år ska jag låta döda alla nyfödda. Titta. Mm. Tänk och lika jag och far. Ja. Precis. Snyggt smile där alltså. Ja. Vad händer här? Det är någon berg och någon sanddyna som möts på något konstigt sätt. Jag antar det. Men det är verkligen som att sanddyna håller på att falla över här. Det är fast två bergen som går ihop. Det är så lite Minecraft-logik bakom det där. Ja, det är något sånt. Jag vet inte. Skulle det varit några block här också, men de försvann tror jag. Ja, något sånt. Om någon hade minat dem redan alltså. Jag måste gömma honom. Soldaterna ska inte hitta mitt barn. Så som man har någon jävla rustning på sig nästan. Att det är liksom metall. Nu tar ju bilden bara slut här. De ritar ju liksom inte klart den ens. Alltså, det brukar vara att det bara klipps av. Men här har de bara slutat rita. Färgen tar slut och de har målat. Alltså. Det har aldrig hänt innan, tror jag. Nej, jag trodde det. Aldrig någonsin. Då är ju, måste ju alla de här bakgrunderna bara vara precis det man ser. Det har de skitit i. Ja. Här ser man ändå att de har försökt göra det så här perspektiv. Det här ser ändå helt okej ut. Taket. Taket, ja. Taket, och sen ser man det här andra skitet. Ja. Snett. Ja, men liksom här är det som att väggen ska ju... Här är ju en tegelsten som att väggen ska gå hela vägen hit. Mm. Men golvet är ju bara... Ja, nej. Det är ont i huvudet att börja tänka på hur det där ska sitta ihop. Och när Moses gråter, det kan ju alla höra. Och när han blir större, vad händer då? Vi gömmer honom där det varken finns en farao eller soldater. Vi sätter ut korgen med Moses på Nilen och låter den flyta iväg. Aaron, vilka idéer du alltid hittar på. Det är ju för farligt. Allt kan ju hända. Allt kan ju hända. Alltså. Vi ser till att Benjamin är med. Han kan beskydda honom. Ja just det, den här krokodilen kommer inte att äta upp honom. Alltså. Mamman tog korgen och gick med Aaron ner till Nilen. Det är viktigt att få med det. Ja,
Det var säkert med originalet, man måste ju stay true. Det står ju i Bibeln också. Och ormen gjorde lite extra väsningar. Jag gråter också över den här animationen. Alltså. Det är för jävligt. Jag måste äta upp honom, så det är det. Måste kämpa emot. Nu ser han glad ut. Fan, du är ute på fritt vatten. Rätt in i klippan. Oj. Oj. Stanna där. Ja, Pongo där också. Ja, Clementino var ju vet med att egyptierna hade mycket. Ja, hon har en stycken hade de bra. Du är sannligen modig. Du är ju faraos dotter och det där är bestämt ett israeliskt barn. Vad bra att du sa det. Även om barnet så låg på min trappa 1000 gånger om. Vad ska jag med det till? Du ska inte göra något. Jag ska uppfostra det. Tänk om det är ett israeliskt barn. Omöjligt. Se bara på mattan. Jag har redan gett honom ett namn, Amon. Precis som du, som hans morfar. Den här statyn, alltså det här hantverket. Ja, det är imponerande alltså. Verkligen. Ja, vi har suttit här tidigare. Det gick en slightly snabbare dock. Ja, jag gillar också att de seglar i motsatt riktning mot där vinden blåser liksom. Det blåser ju som att seglet är uppspänt som att det ska blåsa ditåt och så måste köra dem ditåt. Oh my god. Ja. Kan ni bara spegelvänden? Alltså. Nej, det går inte. Alltså, de har ju inte tänkt på någonting. Nej. Aron hade blivit vuxen och hade själv fått en son. De gör alltid såna jävla teasop i Dingo Pictures filmar att de bara, nu hoppar vi 20 000 år framåt i tiden. Mm. Helt plötsligt. Släng in en fågel eller en orm som berättar om detta. Ja. Det är så jävla krystat och ta fatt bara. Åh nej, Amon, Egyptens prins. Sätt igång och börja arbeta. Amon, vi har letat efter dig överallt. Och var hittar jag dig? Mitt i ett slagsmål med en israelit. Nu skämmer du allt ut dig. Du som är vår nästa farao. Skratta du bara. Det blir fler tillfällen. Han skrattar inte. Men nej. Han hade inget skratt. Nej, de sa okej. Men de blev bara inne. Va? Vi sticker. Han hade inget skratt. Du har bestämt vunnit. Vem sa det där? Det där var ju bara någon random. Han hade inget skratt. Vem sa det där? Det var ingen i bild som sa det. Eller, alltså, nej. Jag vet inte om jag skulle föreställa. Men vems röst var den? Det var random snubbe som kom in i det båset och bara. Han hade ju inget skratt. Alltså vad fan. Ja. Alltså jag vet inte. Men det kanske var att de sitter och ifrågasätter manuset själva. Och bara, men hade du inget skratt? Varför ska jag säga det här? Den jävla hästen kan inte må bra heller. Den är huvudet helt så bra. Ja, när man tänker på att Amon själv är israelit som nu vill straffa sitt eget folk så är det allt lite kul, eller? Stämmer det som kommendören har berättat för mig? Att Amon är en israelit? Morab, ta hit den där bedragaren genast! Och här har de försökt rätta den här tidiga problemet, men... Jag vet inte om det blir så mycket bättre. Det... Nej, det är som att de hade tårna här uppe för sen sudde de ut dem. Det är inte så bra dock. Rita de nya här under. Ja, men det blir fint. Ja, men snyggt. Det är så ett jättekonstigt perspektiv. För det känns som att benen ska vara utanför den här fyrkanten. Men det slutar ju inuti den. Yeah. För ja. Längre upp, om man bara kollar där, så ser det att sticka ut. Och längre ner så ser det som att det är platt. Det är en del, ja precis. Men det är verkligen, så fort man stannar en sån här film så hittar man något som är allvarligt fel. Jag tror det inte. Jag tror det helt enkelt inte. Varför är jag plötsligt inte i Egypten mer? Jag tror jag blev galen. Busken brann inte när jag satte mig. Det var inte där när du satte dig. Nej. Kom inte närmare. Jag har valt ut dig till att befria israeliterna ifrån slaveriet i Egypten. Jag är väldigt besviken på att det inte är Dan Bratt som gör den här rösten. Som Gud. Ja, kom igen. Det är faktiskt riktigt dåligt. Gud låter väldigt så här oentusiastisk. Mm. Jag har valt ut dig till... Jag vet inte fan. Ja. Jag har gjort den här rösten till 25 olika filmer redan. Och det här är på långa vägar. Lite den viben. Jag tror det är mer om Gud. Det var inte riktigt. Jag är Israelernas Gud. Inte det Zeus också? Jo, det är exakt samma som Zeus. Titta på hans ben går ner hit. Och han svävar i luften när hans ben är helt borthuggna. Det är Gud ju. Han svävar, han svävar i luften. Jag får se. Man har aldrig sett honom i profil, va? I den andra. Tror inte det. Ritar de nytt i denna. Ja. Aron. Och nej. Typiskt att det visar sig vara Aron som är min bror. Du heter Moses. Och ingen annan än han och din mor vet om det namnet.
och hans pappa. Men han har kanske glömt vad hans son heter. Han kommer aldrig att tro mig. Berätta då för honom att han en gång gav den krokodil som beskyddare. Det kommer att övertyga honom. Som sagt, stå med i pipen. Ja, och den här tokiga krokodilen. Ja. Och på den tredje dagen skapade Gud den tokiga krokodilen. Ja. Okej, okay, ja. Shit. Den effekten har man inte sett innan i Dingo Pictures. Den här, Nej, tror inte det. Uh-huh. Jag ser fram emot när man får se dem dela Röda havet. Va? Oh, oj, oj, oj. Det kommer de inte ha med alltså. Nej, eller så kommer det vara väldigt underväldigande. Mm. Men, ja, men jag håller hoppet upp alltså. Det kommer vara episkt. Vi får se. Mm. Använder krokodilen som stol. Snyggt. Varför måste han komma precis nu? Just nu när min bror ska komma tillbaka? Min far säger att vi inte behöver dig här. Daniel? Oh, vad fan är det snyggaste? Den gången gav du mig en liten krokodil som beskyddare. Krokodilen var. Det kan inte stämma. Aaron, det är verkligen Moses. Vår Gud har utvalt mig att föra er ut ur Egypten. Till ett land där ingen förtrycker oss. Du begär en hel del, du. Först ska vi tro att du är Moses och sen ska vi också tro att du på uppdrag från en eller annan gud ska föra oss ut ur Egypten. Alltså, se här. Wow. Man är fan pisstrött på Dingo Pictures nu. Alltså det är... De gör samma misstag varenda film. Alltså det är inte, de lär sig aldrig någonsin. De bryr sig inte. Alltså... Det måste ju vara någon Dingo Pictures-film som är lite nyare. Mm. Där de då kanske har utvecklat sin teknik lite. Och gjort men tänker det. Mm. Men det har ju alla är... varit så här i 20 filmer. Ja, yeah, alla är precis likadana. Ja. Det är som att de aktivt inte lär sig av sina misstag. Mm. De bara så här... Jag vill göra samma fel om och igen. Jag ser felen, att de är där. Måste de göra. Alltså, ja, man tittar på detta. Det går ju inte att inte se det. För det är en sak det här med typ att VHS:en kuttas av så här kanterna och sånt där. Men sen när de gjorde DVD-versionen så borde de ju se detta. Mm. Och bara, men då får vi koppa den annorlunda till det. Precis. Det är inte så svårt att fixa. Men inte ens det. Men man hade ännu velat se typ den här Arisha. Just det, deras... Ghibli-ripper. Ja, jo, Kikis Express-burgar. Ja, och den verkar ändå lite bättre. Mm. Marginellt bättre. Marginellt. Ändå. Som att det är mycket mer frames per sekund i vissa animationer och sånt. Mm. Men den finns inte på svenska så vitt jag vet. Så där skedde kanske en liten utveckling. Men den, liten. Mm, ingen sen stor. Så la de ner studien. Mm. Jag gillar också att hans huvud sitter liksom helt fel. Alltså mitten av kroppen är ju här. Ja. Men hans huvud, hans nacke är här. Så att han är... Det sitter i axeln liksom. Ja men typ. Det är inte det enda som är fel. Alltså bara titta på den här formen. Ja, alltså det... Oh, nej. Det gör ont i hela kroppen att titta på detta. Är ni fullständigt förryckta? Vad är det mer som er Gud har sagt? Han är en stark och mäktig Gud. Se vad han kan. Han har ett trick alltså. Det är bara det han kan. Det kan mina gudar också. Du, min gud är bättre än din gud ska du säga. Ja. Det är som en rap battle fast med liksom gudar istället. Bara, kolla vad min gud kan jag. Varifrån känner jag igen den där Moses? Jag har sett honom förr, det är jag säker på. Varje dag i 15 år eller vad det är. Ja. Farao skrattar åt dig. Att förvandla en käpp till en orm kan hans gudar också. Annars en grej Gud skulle kunna göra är att bara visa sig så här kanske. Bara komma och ploppa in där och säga, shit, här är jag, what's up? Mm-hmm. Men nej, det går ju såklart inte. Bara när han är ensam och ser den här brinnande busken, det är då han kommer fram. Ja, han är lite blyg. Just det. Ja, han har sån social ångest. Han är väldigt ångest, introvert. Ja, precis. Nå, no, kan ni bjuda på denna gång? Om du inte låter oss ge oss av, ska jag låta vår herre sända en plåga över landet värre än ni någonsin upplevt. Ja, det kommer ju 7 plågor. Vi har 10 minuter kvar. En i minuten nu alltså. Ja, jävlar är det. De kommer inte göra alla. Nej. De kommer att kutta några plågor. Ja, jag tror det. Jaha. Okej. Ja, det var råttorna först igen. Mm. Klonade råttor då, alla är exakt likadana. Präst! Åh oh, nej, vad var det de åt? Ris, eller? Ris, va? Ja, det här är Merlin. Va? Alltså, kom den snubben från? Alltså. Ja, ja. Mm, det var en grej.
Mm. Råttorna är inte bara i palatset utan i hela landet, men inte israelernas lilla by. Fick han veta 5 sekunder efter att de hade kommit. Jag klarar inte. Du måste göra som de säger, annars kommer vi alla att svälta förr eller senare. Säg till er gud att om råttorna försvinner till sig kväll så kan ni gå. Jaha, det blev en plåga. Oj. Inte ens mer än en. Alltså, jävla lata de är alltså. Ja. De måste ju bara ha valt den plågan som var lättast för dem att göra. Vi har en råtta färdig. Ja. Vi kör på den bara. Ja, vi kan ju göra hela Nilen till blod. Nej, det är jobbigt. Det gör vi inte. Nej. Då måste vi färga någon ny grej och så. Nej. Ja. Nej, fy fan. Kan vi inte bara ta den här råttan och kopiera den? Ja, där har vi det. Fast är det ens råttor i originalhistorien? Det är det inte, va? Jag vet inte. Det är väl typ så här gräshoppar. Gräshoppar kommer och förstör skörden. Råttor vet jag, tror inte det. Det är med. Det var lättare. Så snart råttorna är borta sänder du iväg soldaterna. De ska hindra israelerna att ge sig av. Gud blev alldeles rasande när han fick höra att farao brutit sitt löfte. Han skickade ett fruktansvärt oväder över landet. Farao lovade igen att israelerna skulle få åka, men bröt löftet så snart ovädret var över. Och ovädret visade de inte, såklart. Om du inte låter oss gå så ska Herren göra så att alla egyptiska barn dör. Så försvinn och visa er aldrig här igen. Det var en sak till. Vår Gud vill att du ger oss guld och ädelstenar också. För att vi har varit dina slavar så länge. Jag trodde det med heller. Det är fick jag med. Varför de lade till det är ju en bra fråga. Alltså det. Ja. Här har vi någon barbamamma där i bakgrunden så tror jag. Liknade det. Ja men det där. Alltså vänta. Det där. Va? Ungefär fast påklädd. Ja det är helt. Oh. Ja men nu kommer ju snart den här när de delar Röda havet. Det ska jag se verkligen fram emot det. Alltså. Ja. Men med tanke på att de skippar alla plågorna. Jävligt synkad gång från alla dessa. Ja, alltså titta. Han går där 2 gånger. Ja. Och får jätterna går där. Exakt samma folksamling 2 gånger bara. Ja, 3 gånger. Samma unge där och där. Ja, men alltså. Moses är Amon. Moses är Egyptens prins. Den och den. Så hovar han när han går. Ja, det är ett hovljud. Alltså. Ja. Fort, kommendör. Samla ihop en här. Den ska föra tillbaka israelerna och mitt guld. Kommer jag röra havet nu då? Det kommer inte hända. Jag vill det, ska jag vill se hur hemskt de gör. Jag lägger pengar på att du inte är med mig. Men det kommer inte att vara. Far, egyptiska soldater. Det är det vi fick ut av att du ville ha guld och ädelstenar också. Det fattar väl vem som helst att farao ville hämta tillbaka sitt guld. Det kan ju vara det, att... Ja, men vi pallar inte rita den här röda havet när de delar sig. Kan vi inte säga att de tar med sig lite guld också? Och sen så kan de lämna det. Och då tar farao det istället. Va? Så det är nog så. Det är nog det. Men framför oss ligger Röda havet och bakom oss är soldaterna. Var ska vi fly då? Samla ditt folk vid Röda havets strand. Jag kommer att göra det. Okej, nu jävlar. Mm-hmm. Jag tror att det blir bara rakt streck. Så. Ja. Nu är det dags. Ja, men titta. Ändå lite ambitiösare än vad jag trodde det skulle vara. Ja, faktiskt. Pyttelite ambitiösare. Ja. Inte imponerande, men alltså ändå. Ja. Nå, vad var det jag sa? Moses kan han. Det är jävlar du. Alltså det där tvär i hoppet där också. Ja. Alltså ljuden här, det som bara går från här. Gregoriansk kör. Ja. Och sen till hästarna. Ja. Vi klarade det. Vi klarade det verkligen. Ja, men vad fan. Nu skulle havet varit kanske mer än en halv meter högt. Kanske. Alltså det är ju... Det är inget. Man kan ju vada över hela vägen typ. Ja. Den där åsneby-animationen har jag inte sett innan. Nej. Alltså jag sista framen här alltså. Med ögonen där. Som tack firade de sin befrielse med en stor fest. Passafesten som än idag firas för att påminna om den här händelsen. Och det var så det blev att vi firar jul eller vad? Ja, påsk. Ja, just det. Sen kom påskaron och delade ut manna från himlen eller vad det var.
Nina Apel, ja. Det är en annan person då som har gjort bakgrunderna. Ja, hon som försökte lite grann. Mm. Ja, och där hade vi ännu en Dingo Pictures-film som höll måttet, får man ju säga. Ja, de höll Dingo Pictures-måttet. Det var precis som vanligt. Ja, på många sätt så är det ju samma skit om och om igen. Ja. Men de har ändå... De är ändå lite kreativa hur de förstör berättelserna de försöker och hur de kringgår och liksom rita saker och sånt. Det, Nej, det finns ju en bättre version då. Det är väl den här DreamWorks tror jag som gjort det. Ja, den är pyttelite bättre. Ja, marginellt. De har med flera av plågorna där. De har det alltså? Jag tror det. Mm. Om man kollar trailers nu, är det några mer trailers som inte har varit med innan? Det ser inte ut så va? Alla de här Nej. Har vi... Vi har recenserat alla de här. Ja. Fatta hur sjukt det är alltså. Ja, 12 stycken. Ja, det och det finns... är inte ens alla vi har recenserat. Nej, jag vill dö. Bort, jag får trycka snabbt där. Alltså, vi kan inte ha igång den länge. Det var alltså Dingo Pictures, Prinsen av Egypten. Det var Peace. Det var faktiskt Peace. Det visste vi innan också. Men frågan är nu om det finns några fler Dingo Pictures som vi inte har sett än. Det finns det ju, men... På svenska vet jag inte. Nej, det är det jag menar. För alltså på tyska och engelska finns det många fortfarande. Det finns ju den här Arisha, den lilla häxan. Och de här musdetektiven och något sånt. Just det. Ändå. För det är nästan bud på att göra någon, alltså om man hittar fler, göra någon samlingsrecension med alla de sista. Det var det vi trodde vi gjorde med Dingo Inferno, va? Men hittar vi fler så blir det ju fler första intrycket. Och denna blir det ju en recension på rätt säkert. Definitivt. Jag redan tänkt skriva. Yes. Om ett halvår eller någonting när jag pallar sedan skiten igen. Tack för att ni kollade. Gå in på vår Patreon-sida för att vara med och rösta fram sådana filmer som vi ser varje månad. Och vill ni inte det så kan ni skita i det. Det var bra sagt, Basse. Ja. Hej då! Hej då!